och välkomna till en ny video här på min kanal. Som ni har sett på titeln så är det här min reaktion på nya eventet som var igår på Fortnite. Jag lyckades vinna det gamet också, vilket är helt sjukt. Så ni kommer inte att se hela det gamet, men i alla fall i slutet när det händer grejer. Jag har nu gjort ny merch, så vill ni checka den, det finns en länk i beskrivningen. Jag kommer lämna den högst upp i beskrivningen. Skulle betyda jättemycket om ni köper den, det hjälper mig något otroligt. Glöm även inte att använda min supporta creator-kod, den står på skärmen just nu. Annars är koden twitch-abbe. Det hjälper mig också något helt otroligt mycket. Och det är helt gratis att använda den koden, och ni gör det inne i itemshoppen. Om ni såg min senaste video när jag gjorde en regel på mina första videos någonsin med Molly, länk till den lägger jag i beskrivningen. Jag sa i alla fall i den, når vi 5000 likes på den videon så kommer jag färga mitt hår rosa. Så alla som ser den här videon, gå in och smasha like-knappen på den, så får vi se om jag färgar mitt hår rosa. Kommer jag göra det når 5000, men vi får se om vi når 5000 likes helt enkelt. Så dela den videon till era polare så vi når 5000. Jag skulle tycka att det var kul ändå att se om vi kunde nå det, för att det är lite kul. Färg håret rosa liksom. Nu ska jag inte babbla på något mer, nu hoppar vi direkt in i videon. Klockan är 3 minuter i. Det ska hända någonting här när den är hel. Så att vi går upp här. Det är en snubbe på berget där också. Jag är liksom mitt i ett game om man säger så. Här har vi mitt lilla kiktorn. Dock är det folk där. Han kan vi döda, bara till att börja med. Du säger hej då till han. Sen så då ska vi stå här och vänta, tänkte jag. Men jag kommer säkert bli dödad av någon liten jävel. Åh, det är sjukt när jag passar till stilla. Den där snubben kommer ju snipa mig. Get prank, bro! Den där var dock sjuk. Det kan jag hålla med om. Den där var dock sjuk. Passa på och backa hit liksom. Vi går upp på berget här, ni. Vi går upp och kollar vad han har att erbjuda mig. Han hade säkert någon god loot. Ja, men ser man på en guldhög, tack som fan. Är det då där? Broders. Det är när man får den där i huvudet. Man bara, jaha! Ja, de bara flyger runt den här. Ska det hända nu alltså? Det ska hända nu. Jag vill ju snipa den här snubben. Scoop diddy whoop, whoop di scoop di poop. Oh, nu händer något. Nu händer något. Oj, den åkte ner. Något åkte ner i det jävla hålet. Fan, multitaskar, måste hålla koll på den här grabben också. Åh. Vad händer nu? Kommer allt sprängas? Hörrni, det är nu Fortnite går under. Fortnite kommer dö. Alla som är här kommer dö. Så är det bara. Här är sjukaste momentet, liksom jag säger det. Oj, nu måste jag sticka. Sticker ner hit.
Det här är första parkett liksom. Vad fan kommer hända nu? What the fuck är det här? Det här är, vad heter det? Det här är The Upside Down. Det här är så här jävla Stranger Things. This is some real Stranger Things shit going on here. Ja, nu kan alla i chatten säga till YouTube by the way. Vad fan händer här? Nu kommer vi gå tillbaka till det vanliga. Är det ju en rift ju? Kolla, det är värsta riften. Upp till riften, Abbe! Du klarar det! Det är en fjäril! Riften har varit fjärilar hela tiden. Jaga den, Abbe! Jaga den! Vart är du? Åh jävlar. Det här är cinematic shit. Oj oj oj. Boom. Oj satan. Vad har hänt? Det har blivit ett nytt ställe. Vad fan har hänt? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Vad sjukt! Vad sjukt! Sjukt. Det här kommer in. Jo, jag fick han. Ballongen bara, hejdå. Vi fick han, boys. Vi vann gamet också, vad händer? Fan vad nice. Vad har hänt med mappen alltså? Vad har hänt alltså? Vad har de gjort? Har de gjort något mer än det här? Nej, det är bara det här va? Eller har de tagit bort alla de här hålen eller? Nu kan jag inte kolla på kartan. Fan. Jag vill kolla på kartan. Jag vill kolla på kartan. Snälla. Ah, ja. Fan vad nice alltså. Där har vi ett litet YouTube-klipp. Fan vad nice, tack så mycket för att kolla på den här YouTube-videon hörni. Kungar är ni, glöm inte att använda min support och creator-kod som ni ser på andra sidan skärmen här borta. Vi ses i nästa video, hejdå!